bara ska det vara Tiddles, Marcel och Link som wakey. Här på kanalen redan har gått. Och jag här, så det var så himla kul igår. Det var ingen som jag minnade där. Jag dog ju noll gånger. Om ni såg den videon så kan ni klicka in videon om ni vill se den i framtida avsnitt. Det är vad jag gör varje dag innan man äter mat. Här. Och jag är här uppe. Det var ju här jag var sist ju. Jag står med bossen jag. Det var jätteful. Checkpoint. Kolla. Här finns det inget mer. Men det var en dörr där. En dörr. Den öppnades ju. Jag trodde det var en vägg. Aj. Aj. Upp. Hej hej. Du är fet. Puss. Vad? Last to spill over. Yes. Något skelett. Pulse voice. Röst. Vad är det? Pulse röst. Här kan vi gå. Vad är det för trappa? En trappa? Vi kan inte komma förbi här. Ja, ska jag stoppa den här? Det går inte. Jag kan, ja nu, jag är helt på hundra att jag måste låsa upp någonting för att kunna komma hit. Ah, spray! Jag äter spaghetti i världen! Ah! Ja! En karta, en mapp. Spray för livet, jag är lycklig, jag har aldrig varit lycklig. Men det är inte bra. Alltså det kommer alltid vara så. Nej! Åh, sen ska jag lysa där för sen kanske de försvinner. Alltså inte game over igen. Jag har fått game over någon gång innan. Men jag har ju fått en checkpoint i alla fall. Nu vet vi vad vi ska göra. Svigan. De här är inte svarliga här. Hallå, kom här. Fegis. Fegis. Jag fattar inte varför trampan är där. Jag ska låsa upp någonting så jag kan komma. Jag kan ta mig lite. Ah, det är fast. Eller kan jag ta det här? De dör själva. Nya ner. Jag har helt tänt. Okej. Okay. Inga pengar nu. Jag vill ha. Ett kraftarmband. Ja!
andra som älskar mig vet det. Nu vill jag spara fort. Ja. Hej skrittet Tom. Men sluta med det, jag gillar inte dig, skrittet Tom. En gullig kanin. Vad ska jag göra här? Jaha, så jag ska bara döda alla. Dead all. Jag är fan jättestark nu. Alla kakor. Stackars som har köpt dem här. Och sen kommer de att förstöra. Hallå? Jag kanske ska låta alla de här sakerna åka ner de här. Ni förstår inte vad jag menar. Jag tror jag låter det här vara sitt eget öde. Jag kan inte vara här. Nu ska vi se vad jag vill ha. Jag kan sätta upp en video. Jag vill störa alla kukor som finns. Men det behövs inte hoppa på den ändå. Jag kan. Varför ska man hoppa på någonting när man kan slå? Men jag vill slå dig! Kom nu, din latis. Ni är tappad. Vad här! Tappad skulle reda. Ska du sortera varenda skelett? Först ska du slå den fängslade på
Pols rösten. Röst. Pols röst. Jag fattar inte. Sen ska du till sist döda skelettet Stalfoss. Vem är det? Det kanske är en boss. Om vi inte kan planera det här, då får jag tyvärr googla med min telefon. Där har vi gärna varit 118 gånger. Jag måste nå in här. Nej, jag gillar inte den här. Men jag har i alla fall en power. Prata inte om att jag är svag. Varför ska man säga att man är svag men man inte är svag? Okej. Okay. Du är inte svag. Nej, jag är stark. Det är faktiskt som enda som är svagaste. Jag behöver bara hjälp. Det enda jag behöver i det här himla bananspelet. Kolla på kartan. Du ska fortsätta åt höger. Åh, sen ska jag höger, sen ner, ja. Sen där, ja. Och sen där inne. Ja. Så jag ska. Du ska. Du är ett rätt. Ja, men jag är lite nyfiken. Vad är det här nu? Så jag måste göra så här och bara... Jag kan ju borde sluta med det. Men det kan jag inte låta bli med. Jag måste försöka utgå. Det är min hobby. Han hamnade vid en röda. Hej hej. Nej, här ska jag ju. Men där har jag ju varit här. På. Och nu jag kom på en, alltså, jag såg en annan video och jag var tvungen att göra det här i en speciell ordning. Jag tror aj. Nej, jag kanske ska ta skelett sist. Det är inte lätt det. Hur ska jag ta skelett? Åh nej, jag kanske ska ta den här den först. Och sen skelettet. Och sen fula kaninen. Jag ska öppna någonting så man kan komma vidare. Men hur ska jag kunna låta bli att stå honom? Nej, det här kommer inte bli lätt det här. För grejen är att jag måste hålla koll på honom hela tusen tiden.
Nej, jag måste göra en annan ordning. Okej, vi tar en skelettdummen först. Och sen efter. Sen tror jag att det är bäst att jag tar den där. Och sen den där. Men jag förstår inte. Vad var uppe i den här trappan nu igen? Ja, just det, var det stället. Kompassar vi sån? Det här har inte lätt det här. Nej, nu gjorde jag en fel här. Kolla. Han är med. Jag tar en stor på. Miss. Okej, jag tog den där stället. Det var jag förstår inte vad jag ska göra. Vet du vad jag ska göra? Du ska nog gå i källaren där, va? Vadå? Där? Inte ny för trappen. Nej. Ja. Nu är det här jag var. Jag ska göra här. Jag tror jag ska ta. Jag förstår varför jag inte kunde klara det. Jag tog ju sönder på den enda krukan. Man ska inte bara förstöra den sen. Nej, nu måste jag hitta en nightmare key. Var ligger nightmare key då? Var ligger den? Jag behöver ju den här mardrömsnyckeln. Nightmare. Var hittar man det? Jag måste ju... Okej, jag måste gå någon annanstans. Stara på många gånger jag vill. Jag gör det här i flera gånger, men jag vet. Nu tror jag vet vad jag ska göra. Jag måste ta en mardrömsnyckel. Det här. Musen sist. Musen, det är väl ingen mus exakt. Det är ju en fladdermus. Nej. Bort med mig. Men jag missade den ju. Men alltså, hur dum får han vara? Nej. Kommer jag förlora min powerknapp nu? Jag vill inte förlora den. Det är den jag har med bästa starkheten.
ser kanske här. Men det var bara för mycket pengar. Men inte så vanliga. Det var inte så vanliga. Alltså. Det går alltid fungera bra. Det är svårt. Okej, här var det. Det var du som sa den här. Bla bla bla. Jag vet vad. Jag vet. Ja. På något sätt så vill jag döda den där lilla saken. Men jag vet att jag inte vet. Snart, jag börjar snart bli galen på den här stället. Där var de. Men det är inte små. Så jag bara säger det ordet. Du går in där då. Där? Ja. Det kanske ändå är annorlunda än vad jag ska ord. Jag måste bara vara en smart boy. Det finns ju då, fanns ju då. Han kan inte komma någonstans. Ska jag vara här kvar? Jag tror att jag när jag går ut härifrån. Vad händer då? Ja. Jag tror vi pausar från den där mardrömsstället. Vi kanske kommer vara till någon gång fram till det. Men just nu. Måste vi göra något annat. Jag kan inte vara där i hela mitt liv. Hotel Windfish Nån. Vindfiskens sover fortfarande och drömligt i sitt bo över. När du spelar de 8 instrumenten vill han vakna framför ägget. Aha. När du spelar med de 8 instrumenten framför ägget, då kommer han att vakna. Det är det enda sättet för dig att lämna denna ön. Jag vill gå fram upp dit och kolla hur ägget ser ut. Okej, då vet vi det. Nu gäller det att fixa instrument. Är det instrument i den där hemska grottan? Allvar, jag tror det är så i grottan. Ska jag verkligen vara där igen? Jag tänkte kasta en sten på fisken. Vi måste ju hitta instrumenten, så jag ska ju ha det här sättet. Mina tittare. Varför är de här egentligen? Det känns som att de är här. De kan inte bara
vara här bara för att vara snyggt. Jag tror att jag har åt vänster. Nej. Det har jag varit tusen gånger. Hello. Vad är jag? Det är ju högt. Taskigt mot andra som är med. Alltså varför säger jag möss hela tiden istället för fladdermus? Nej, jag går in på det. Vi hugger ner. Du! Igen. Försvinn från dig. Du förstör på mitt liv. Du är inte här för att du dödar mig. Du är för att vara en rolig. Du är här för att vara rolig. Vet du inte? Förstår du ens vad jag... Jag bara tröttnar på dig nu. Hej då. Men stick! Nu förstår jag. Okej. Vi går någon annanstans nu. Nu bestämmer jag. Nu går jag och lämnar tillbaka hunden. För jag... Nu är jag inte glad. Aj! Nu är jag verkligen inte på hundhumör. Nu är jag här. Nu är det här inte roligt längre. Nu är det ingen skatt åt mig. Inte att du vill vara. Och så missar jag stenen för jag är en sten. Kom jag och stör dig. Vi spelar in. Hundhumör. Vad är jag? Vad är det här? Vad är det här? Jag blockar sa jag. Ät honom nu då. Jag har ditt jobb någon gång. Du har ditt jobb när du äter ondiga. Det här är ju is i mag. Men jag vill ha smak på den här. Vad ska den användas till? Det var temligt. Vad var det? Vad ska du göra med det? Står det bara? Jag vet inte. Det kan vara. Kom och titta sen. Jag kan ta fram blocket. Eller så lägger jag bara det. Hunden är ju hund. Men vad är hund?
Men jag tror man svär det länge. Hej. Jag kan se en gräs stå på. Eller? Jag vill inte slåss. Ni är min matställe. Det vet jag. Jaha, men det är inte så många. Ja, det är inte så många. Här har vi varit innan. Det var det första gången vi var. Jag vill bara undra hur ska jag kan komma till nya saker. Är det någon som vill slåss här? Ingen får döda mig. Haha. Du ska se vad det här inne. Femte höga bara. Men det är inte så bra. Alltså det kommer så. Femte uppe bara. Men det är inte så bra. Nu tar jag på ett nytt ställe. Det här stället har jag aldrig varit innan vi. Jaha, vad är det här? Va? Det är dödhus. Vadå? En till så. Men det är inte så bra. Dutta mig eller? Det kan du. Det är jag som tycker om ett YouTube-läge. Vad är det då för dig? Vad ska jag göra här? Jag har inget någonting. Kan man ändra? Vi har öppnat ett nytt ställe. Kolla. Vi har kommit vidare till en ny värld. Till en värld som inte är fullt av farlig. Nej, där kan man inte komma över. Nej. Man kan inte äta hur mycket man vill. Hela tiden. Jag kommer alltid fortsätta det här ordet. Men nej. Vad för att du är uppe? Men nej. Men hur då är jag dig? Tack. Tack. Det var inte sent. Det var inte. Hej! Hej!
Om man är arg. Jag kan gå en apa. Får man göra så i verkligheten? Ja. Jag ska lägga stå tycker jag. Den andra pojken förtjänar att bli kastad i. Hej hej. Nu får man någonting här. Och så blir det inte om det. Hallå, jag kastar inte till någonting på dig. Och det är det. Nu har jag gått och påminna om vad han har. Sådär, är det nöjd med din? Är han glad nu? Jag såg inte vad det stod. Men hallå, är det fortfarande inte nöjd? Surtant. Surtanten, tanten. Tant. Vänta lite. Vad gör du din blöka? Du sover. Fortsätt med nio unga. Hallå, vakna din. Jaha. Vad står det här? Snorksson. Snarkar han står där. Så han är... Så killar. Men det vill vi alla. Något. Det ser inte som det. Det här ser roligt. Det här är inte tråkigt i alla fall. Det är roligt att kolla. Jag vill ha Yoshi-dockan. Jag har ju hur mycket pengar som helst, men det är inte bra. Okej, vi kan gå och play. Det här kan gå, men det kan också ej gå. Men jag vägrar att ge upp på det här lilla gamet. Jag är inte riktigt matig som man tror att jag är. Hej! Det där var snyggt! Alltså jag är så bra på det här spelet. Jag är bättre än den svarta iPad. Sådär. Nu har jag mycket. Nej, jag vill inte spela mer. Jag vill inte spela din dumma utmål. Vad står det? Kan jag sätta? Det står bara att du har fått en Yoshi-docka. Du kan inte räkna alla hur många spel du har sett honom i nu. Till och med detta spelet. Vi kör tre till det. Ho. Yoshi då. Vad vill du? De har försökt att få åtag i den dockan länge. Och mamma är väldigt angelägen om att få en sån docka. Men jag är inte din, den är hur jag. Det kanske är så att du ska ge den dockan till henne, deras mamma. Jag har jobbat hårt med den. Och nu vill jag ta hem den faktiskt. Och sen gosar den varje natt. Du kan få något musikinstrument istället. Hallå, men jag vet inte vem som mamma är.
jag får gå ut och fråga. Hej. Nej, du ser inte ut som en mamma. Du ser ut som en gammal tant. Vi behöver... Okej, okay, jag måste ha en tjej. Vad var barnen då? Är det här? Någon mamma kanske? Nej. Tyst med dig. Inte sjunga för mig. Kan du vara tyst med sjungande? Prata som en vanlig människa. Jag har inget på det. Men vad är? Och är barnen? Och var är barnen? Hej, hej. De går säkert i det huset då. Ja, de... Är det här? I biblioteket? Är det någon i biblioteket? Just det, de biblioteket. Ja, just det. Ja, ju. Men inte bra. Är det här hos mamma kanske? Du är ingen mamma du. Du är bara en tant. Hallå? Jag tror inte hunden vill tillbaka. Jag får gå runt över hela stället här. Nej, du är ju en kille. Du kan inte vara mamma. Då måste i så fall kunna vara pappa. Och där var han, hej. I huset med två dörrar. Vi är norr. I ett hus med två dörrar? Mm. Jag bor då. Jag har det sätter ett hus med... Norrut. Norrut? Titta på kompassen. Med två dörrar. Har det huset två dörrar? Nej. Och det där är ett träd. Och en dörr. Där fick... Vill du ge den dockan till min bebis? Ja. Åh, tack så mycket. Du får detta i istället. En åsett! Sen kan du byta det bandet, det där åsetten, mot något annat med någon annan. Men vem då? Det kan finnas någon som vill ha det. Han är du ha. Jag på en barn. Det var inte snällt. Tänk om någon hade gjort som hon. Det här stället känner jag inte igen. Det här känns farligt. Ful han är.
Jättekul. Jag måste döda honom. Joha! Men det får jag där inne ju. Det är inte mycket nu om du kan vara färdig. Om du är klar den banan. Nej, det är inte det. Okay. Oj, vad är det här? Vad är det här? Som stärs är du. Vad gjorde den? Vad var innan? Du öppnade en av mig. Kolla så, jag öppnade hela kartan. Sen vet vi allting. Vad har vi nu i vårt pow-pow-intro? Det var, glöm inte som vanligt att prenumerera och kommentera. Och sen, och så hörs vi, ha det så bra och hej då!